Välkommen till en ny video. Idag tänkte vi köra en ny, vad ska vi kalla det? En dag i skogen video kanske. Vi hade ju en tidigare video där jag efterfrågade om lite filmtips och så. Och det här verkar ju vara en populär video. Vi har väl gjort 2 tidigare tror jag. Så att vi tänkte köra en tredje idag. Så ni ska få hänga med mig idag. Nu är det ju morgon här. Jag är väl lite senare än vanligt kanske. Klockan är 5:30 nu. Vi brukar ju börja vid 5 när vi kör förmiddag. Och just nu så går ju skördan skift. Så att jag och Alexander, han som har kört skotare tidigare, kör skift på skördan då. Idag kan det faktiskt vara så att det blir en liten specialdag. Jag kommer mest troligt hugga klart där vi är nu. Och sen är det torsdag, så att då brukar vi ha en liten miniservice där vi smörjer och tankar upp allt och slipa knivar, lite så här allmänt fix. Och sen kanske vi även hinner flytta till nästa ställe, så att vi får se vad som händer idag. Ni får hänga med. All around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Det är inte jättekallt nu, men det är cirka, jag tror att det är någon minusgrad i alla fall. Så att vi har haft igång värmaren ett tag, en timme kanske. Och så ska vi låta han varmköras lite nu, och medan så ska vi dricka en kopp kaffe. Jag brukar väl låta, han får stå på en kvart ungefär. Så blir det lite varm innan vi ska börja köra. Som ni kommer märka så är en bit in till gallringen. Det är typ 1 kilometer ungefär. Det är en ganska lång basväg, och så kommer vi även passera en gallring vi gjorde tidigare. Så att det är den vi har hållit på med i början av veckan, och nu har vi hoppat vidare då på den här innersta. Och om planen går som det är tänkt, som jag sa i början av videon, så blir vi klara idag. I hyfsad tid kanske. Så att då ska vi tillbaka hit och serva, och då tänkte jag även att vi ska passa på att gå igenom kojan lite kanske. Så att nu ska vi dricka upp kaffet, och sen så hoppar vi in och kör. Så där, då var vi framme vid själva gallringen. Fin gallring, underväxtröjd. Så att, det här blir bra. Det vi ska börja med nu är ett slinger. Alexander avslutade igår med en stickväg. Så att vi ska börja med ett slinger mot hans väg. Så att den vägen går ju där borta. Jag vet inte om ni ser att det är någon virkeshög här, eller om det syns, men det ligger i alla fall där. Så att vi ska börja med ett slinger nu, fälla åt höger, mata virke åt vänster, och sen kommer det vara en stickväg upp här. Och det är nog i princip det enda, för det ni ser här borta är ju, ni ser att det är gallrat där. Det är ju alltså andra markägaren.
Så att gränsen går ju liksom rakt ner så. Så det blir ett slinger ner, en stickväg upp och då har vi förhoppningsvis fått med oss hela ytan. Och sen ska vi köra ett litet slinger här uppe också för att sy ihop mot kantvägen, men det är nog bara 20 minuters jobb. Det är alltid lite svårt så här när man börjar på morgonen och så ska man göra slinger mot en väg som man själv inte har gjort. Man vet ju aldrig riktigt, så att då är det bra att vi har kartprogrammet och så ser jag ju vilken färg han har gjort på senaste vägen. Så att nu hade han gjort en gul och då vet jag att det är stickväg, så att då litar man på det och så matar man virke mot den vägen. Och så ligger det ju ändå lite ströhögar ute här och var. Hade inte de här virkeshögarna legat där utan att han bara hade matat virke åt andra sidan just då hade det varit väldigt svårt att veta liksom vart skotaren ska gå. Man ser ju som inte det när man kollar från sidan så här. Så att, men då ser de där högarna och vet att de ligger mot hans väg och då räcker det att jag lägger mina högar här för att skotaren ska nå dem. Som ni ser har vi fått igång flerträdsarmarna. Komatsu var ju ut när de servade, fixade det. Vad det riktigt var ingen som vet faktiskt. Lite skumt fel. Men nu är i princip hela systemet utbyggt så att då funkade det till slut. Och så gjorde de 1000 timmars servicen då samtidigt. Så att den har gått lite över 1000 timmar nu. Ska se, jag fick ett sms här. Så tiden går fort. Det känns lite konstigt att man redan har haft en 1000 timmar. Förra maskin körde vi 7000 timmar, så att räknar vi på att vi kör den här samma så har vi haft en typ, ja vad kan det vara, 15% av tiden vi ska ha. Det är ju, vad är det idag? 14 november tror jag, och vi är ju väldigt beskonade från snön. Så det är ju ganska skönt faktiskt om jag ska vara ärlig. För jobbets skull så är ju snö ingen jättefördel, så att det är himla skönt. Tyvärr är vi också väldigt långt ifrån att ha haft några direkta minusgrader, så att det har ju varit en lång höst. Vi har fått vara lite på vift för att få bra höstkörning då. Som ni ser på det här stället så är det ju, jag vet inte hur det syntes, men basvägen in är ju väldigt stenig och bra för en höstkörning. Och så själva objektet här är ju väldigt fin mark också. Det är kanske inte syns, men det är ganska mycket sten här också i backen, så att det kommer inte bli något sönderkört här. Och så tror jag ju att nästa vecka såg det ut som att det egentligen skulle börja bli kallt i alla fall. Så då får vi bara hoppas att det får vara kallt ett tag innan det kommer en massa snö. Så det blir lite hårt i backen. En grej jag har märkt när jag själv kollar på filmerna sen, det är att topparna ser ju ut att vara väldigt... alltså det ser ut som att man hade kunnat mata ut den här toppen mer, till exempel. Men det är det att nu håller jag in liksom automatiken. Han kör inte längre än hit, för den här är bara 45 mm i grovlek. Så att
på filmerna ser de ut, det ser ut som att man lämnar grövre toppar än vad man gör. Skogen ser liksom grövre ut på film än vad den är i verkligheten. Och sen ser det också glesare ut på film än vad det är i verkligheten. Så att, ja, det är någonting man får tänka på. Ibland så, när man sitter och hugger så här liksom så liksom gör man liksom vanligt då. Och gallrar rätt liksom. Men sen när man kollar på filmen själv då tänker man ibland, varför tog man det där trädet och varför matar man inte ut den toppen mer. Nu är den här biten till exempel 1,5 meter och så är den 45 här, så att den här får inte jag ut i en massa bit. Och så den här massa biten som jag gjorde innan vart 5,40. Så att ja, det ser kanske ut som att man lämnar grova toppar ibland, men det är väldigt sällan det blir det. Det här är ett jättefint bestånd. Det är i princip, jag började hugga här igår och så högg Alexander igår kväll, så att vi har ju kört ungefär 1,5 skift här. Och då var det ju dagsljus och då såg jag ju bättre och det var ju väldigt fint bestånd. Det är liksom inte mycket toppbrott, inte mycket vindfällor, inte mycket skador alls liksom, så att det är ett lättgallrat bestånd. Man kan i princip ta vilka stammar man vill. Det är någon sån här liten dubbeltopp som ni ser här då. Men i övrigt är det extremt fint bestånd. Det är som roligt att gallra för det är liksom lagom tätt. Så att, ja, nu ska vi köra på här ett tag och så ska vi klippa in lite bilder och filmer från Hugo som filmar utifrån. Och så sen får vi se om vi filmar kanske. Vi kör ju med slumpstammar så att ibland dyker det upp att vi ska gå ut och klava en stam. Så att skulle det dyka upp tänkte jag att ni får hänga med på det också. Och så sen får vi se hur lång tid det tar att hugga klart det här. Men vi kör väl en liten uppdatering när vi har kommit lite längre och det har börjat ljusna. Och sen hoppas vi att vi hinner klart i tid så att vi får filma servicen och det också. Och sen en övrig grej som jag vet att ni har kommenterat i många andra filmer, det är att ni kanske hör det här ljudet. Det är en pedal på golvet som jag kan klicka på för att ändra mellan fram- och bakfunktionen. Så då lägger jag egentligen i framåt och bakåt växelpetare. Och så har jag högerfoten på gasen då hela tiden i princip. Så att det är det ljudet ni hör om ni undrar. Men vi klipper till Hugo så får ni se lite filmer utifrån.
Sådär, nu har vi huggt ett tag. Jag ska se om jag kan filma här. Vi började alltså med slingret ner här i morse då. Basvägen kom in här. Så började vi med slinger och så nu har vi varit ner och vänt och kör en stickväg upp. Så nu har vi inte så mycket kvar här. Så att jag tänkte att vi filmar en liten snabbis här även på en stickväg då. Och sen ska vi börja bege oss mot kojan då för att äta lunch, miniservice, tanka, smörja, klippa knivar. Och så ska vi gå igenom kojan lite grann. Sen ska vi larva iväg ut till stora vägen. Och så kommer trailern då och hämtar oss. Nu vart det lite smalt här kan man säga. Ni ser ju rågången, snitslarna hänger här till vänster. Så har vi ju slingret och hög här till höger. Det är ingen fara, det är ju ganska lagom, men ja, det kan ju bli så här på slutet att det blir lite inträngt. Det finns inte så mycket annat man kan göra, för man vill inte lägga stickvägen på rågången. För att det kan ju vara massa rösen och sånt här som man kör sönder, så att ja, det är ingenting vi ska göra. Så vi lägger den här nu några meter ifrån. Och det är ju ändå ganska lagom, för ni ser ju vart slingret har varit, så att det blir liksom inte två vägar precis in på varandra. Det har varit lite mer skog. Ni kommer att se kanske på kameran som Hugo filmar utifrån att det är lite glesare här uppe och så är det som bara tall. Där nere där vi var och vände var det mer, ja, det var väldigt lite björk men lite mer löv och så var det mer kanske grandominerat. Här uppe är lite mer tallhedkänsla. Och faktiskt, nu sa jag att vi skulle flytta med trailer, det ska vi göra. Men vi ska fortfarande hugga på samma skifte som vi är på nu. Det är bara det att vi ska liksom köra runt med trailer så att vi kommer från andra hållet. För det är en myr här mitt på skiftet. Så att då måste vi som runt då. Och så är det även några till gallringar och någon slutavverkning också på den vändplan. Så ibland kan det bli så. Det blir liksom en trailerflytt fast det är samma markägare och samma skifte till och med. Det är lite ovanligt. Det här är ju på gallringen vi gjorde här till vänster. Som ni ser. Det är på SCA:s egen skog. Det tror jag är en av de första objekten vi högg som... Ja, vi högg inte en enda lövbit tror jag. Det var bara barrmassa. Fanns ingen löv där. Det är lite ovanligt. Det är väl inte optimalt heller. De strävar väl efter att ha runt 10% löv kvar efter gallringen. Men det är väldigt svårt att återskapa löv. Liksom. Finns det ingen löv så kan vi inte ställa dit löv. Men när det är så här lite löv så försöker vi att inte ta dem i största möjliga mån. Men är det som här att den är mitt i vägen, där stickvägen ska gå, och så har vi rågången där och slingret där, så har vi inte så mycket val än att lägga stickvägen precis här. Så då måste vi tyvärr ta någon lövbit. Ja, här ser ni gallringen. Väldigt bra. Grundytan nu efter gallring är cirka 22. Den var väl cirka... Ja, vad var den innan? Ska inte säga, jag skulle kunna kolla. Jag tror att den var runt 31 kanske. Så uttaget är ungefär 30%. Det är väl där man vill ligga i största möjliga mån. Ibland blir det lite mer beroende på skog. Ofta om det är väldigt tätt
dåligt skött, inte underhöjt, så blir det liksom att man får ta lite mer då för att det ska se ut för någonting och för att man ska ta sig fram. Men när det är så här att markägaren har röjt och allt är skött och fint, då brukar det gå att hålla ner den och ändå få ett jämnt bestånd som är fint. Så att ja, jag tror vi lämnar det där. Vi klipper till när jag har huggt färdigt och så ska vi be oss ut mot kojan. Vi käkar lunch. Nu är det dags för service. Jag tänkte att vi ska börja med eller service, men vi kallar det service idag. Det är en service för oss. Det är ingen riktig service, men lite underhåll. Så vi ska börja med att jag ska tanka diesel, AdBlue, rengöra kylaren bak. Och så ska jag fylla sågkedjeolja och märkfärg. Och den här videon är ett betalt samarbete med Envion. Så att det är deras märkfärg jag kör med, så att ni ska få se lite grann hur den ser ut. Och så har ni fått sett lite i filmen när vi kör med den helt enkelt. Och sen kör vi på med lite fett. Vi fyller centralsmörjningen och så fettar vi in hela maskin, både aggregat och svängkrans. Och så ska vi fylla lite luft i däcken. Så att det är det som står på agendan nu. Nu var den inte så skitig här, men på sommaren och när det är lite varmare så blir det väldigt kätt här. Så att då får man dagligen gå och sopa rent här, annars går maskinen varm. Sen har vi då centralsmörjningsbyttan här inne. Så det är där fettkaggen är till hela centralsmörjningen. Och den har vi så här att vi fyller den via luftpumpen då. Det här tar halvlång tid att fylla. Det är ganska små kanaler. Men det gör inte så mycket, för vi kommer att hålla på här nu, så att den här får stå och gå nu ungefär en kvart. Annars har man ju som en handpump. Och det går ju fortare, men då måste man ju stå där också, så det är ganska skönt att slippa. Då tar vi aggregatet. Det här är då sågkedjeolja. Och där kör vi också med Envion. Och där gjorde vi ju en film med förra gången vi gjorde den här typen av video. Men vi har ju då på fat, så att det är ju ett fat på 200 liter och så har vi då pump. Så det är också väldigt skönt. Då slipper man ha massa små dunkar.
Här har vi då färgmärkningen som vi kör med. NV-ONS. Den här är ju fullt godkänd att köra om man är certifierad. Så det är en viktig grej. Och så funkar den även väldigt bra när det är kallt. Så att, ja, det här tycker jag är en bra grej. Och sen har jag ett litet tips. Det är de här då. Det här har jag faktiskt sett på TikTok. Jag kan ge lite cred till de här. Sundströms. Det är de jag såg det först då, så jag tog efter det. Det är att man fyller över en dunk i den här och så har man helt enkelt de här när man ska tanka. Då slipper man mycket spill. Så det funkar verkligen bra. Verkligen en smart idé. Men nu tar vi direkt ur den här. Det är det här som är det sköna om man har de här snabbtankdunkarna. Man slipper spill och tratt och grejer. Det vi ska göra nu är att smörja maskin. Så vi börjar med kuggkransen. Då kör vi Komatsus egna fett. Och det här är då lite tyngre fett för själva kransen. Jävlar. Det här är så här när man har skiftkollega. Att det är väldigt lätt att ta det sista. Så får den andra fylla på. Nu råkar det bli jag. Sådär. Det här gör vi då 2 gånger i veckan, tisdag och torsdag. Oftast om det stämmer. Samma med aggregatet, så vi kör det nu. Får börja med att rengöra lite. Det är lätt hänt att det fastnar massa skit här. Det är ganska lite fett kvar i den här rinken så att den är faktiskt helt slut. Men det gör inget, vi fick fullt. Då brukar jag lägga allt här, då kan man torka rent allting sen innan när man är klar. Sådär då. Den här börjar gjort sitt. Efter många gånger när man håller på så här så nöts den ut. Så att den läker lite mycket åt sidorna. Så nästa gång får jag nog byta den. Men ja, det är inte så noga. Något som vi däremot är noga med det är ju att torka av dem. Sätter man bara in dem nu så blir det väldigt äckligt. Så. Nu är vi klara med det första, så nu är det dags för däcken. Jag ska kolla så att alla nipplar står rätt upp. Nu kommer de ju stå lite olika, men det är ju vätska i däcken så att det är viktigt att de här är uppåt. Annars kommer det spruta ut vatten. Så att jag ska kolla nu om det är några nipplar som är uppåt, annars får vi flytta till den. Så att vi kommer behöva köra lite fram och tillbaka.
Ja, nu ska vi fylla lite luft. Det är väl ungefär 0,7 bar för lite. Så att vi ska fylla upp det. Jag tänkte att vi filmar ett däck så slipper ni se allihop. Jag har redan lossat på den här. Sen har vi såna här däcktryck, såna här sensorer, så den mäter ju däcktrycket. Och vi har ju vätska i däcken så att vi får se hur länge de här håller. Det är ju inte optimalt. De tål inte saltvatten. Ja, klart. Så då kör vi allihopa så slipper ni se det, så går vi igenom kojan sen. Ja, då är det bara att packa ihop kojan och så ska vi larva ut till trailern. Den här vägen är för dålig för att köra in med lastbil så att vi har väl ungefär 2 kilometer vi ska larva ut med hela ekipaget. Så jag ska visa lite snabbt bara hur man gör för att packa ihop den, sen ska vi koppla på den och så far vi. Det är egentligen här bara så stänger man de här kranarna för avluftningen. Så det är en viktig grej om man ska frakta den långt. Nu ska vi bara frakta en kort bit så nu kan de vara så där. Och så är det egentligen bara att stänga i ordning alla här sidoluckor. Nu var det bara den här vi hade öppen. Och så kolla egentligen så att ingenting är löst och öppet. Stänga igen där, låsa. Fikadelen har jag redan städat ihop. Då kollar man bara så att det inte är några lösa grejer. Här nere i diskhon ungefär. Och så låser man alla skåp, annars far de upp och ner. Här inne är det väl egentligen lite samma sak. Man får ner lite lösa grejer i handfatet. Stänga av här. Se till så att locket är på här. Nu är det så lite vatten kvar in här så att här måste inte locket vara på. Ja, det är ganska mycket grejer som rör sig så att man måste stänga de här till exempel. Annars åker de ut. Här sitter allt fast. De här bandgrejerna får jag lägga ner här. Fastband. Ja. Inga konstigheter här inne. Allt sitter fast. Så tar man bara dosan till stödbenet och bogen. Och sen har vi draget där till skördan som vi ska koppla på sen. Vi hissar upp han på bogen så att han är lite högre upp. Det är ju när man parkerar sen så har man ju det här vattenpasset här då. För att se till så att han är i våg. Så där, nu är han fullt uppe på båda sidor. Då brukar jag köra ner han ungefär så där mycket. Bara så att den har lite dämpning. Så att den inte är i ändläge i cylindern. Och så sen är det bara att packa ihop bron, koppla på skördan. Så har man hyfsad ordning så packar du säkert ihop på 10 minuter kanske. Så det är som inga konstigheter. Nu ska jag backa dit skördan så får vi koppla sen. Sådär, då är det lastat, kopplat och klart.
Så nu kör vi ut i trailern, ställer av kojan där, lastar skörden. Ja, nu är vi framme här på nya platsen, men samma gallring då. Vi har haft skiftbyte så att Alexander är på väg att börja hugga nu. Så att ja, tack för att ni har tittat.